Hej, jag heter Peter Wihle. Jag ska prata om renovering av legacy-system. Och det är väl kanske så här som många ser sig bilden av ett legacy-system. Någonting skrotigt och rostigt och någonting som inte har något värde. Och man vill helst bara kasta ut det genom fönstret. Men jag skulle se på legacy-systemen så här istället. Att legacy-systemen är de system som tjänar pengar. Det är ju för att de tillför ett stort värde till organisationen som de har fått leva så länge. Och det här ska vi ta vara på. Men det finns ju förstås problem då med de här systemen som alla som har drabbats av dem känner till. Ett problem är ju att det är svårt att rekrytera och behålla utvecklare framförallt och som vill jobba med de här systemen. Därför att det är rörigt och det är gammal teknik och sådär. Man har ofta ett stort leverantörsberoende som är både kostsamt i form av licenser men också problematiskt i riskhänseende. Sen har man också ofta en stor underhållsbörda, så att utvecklarna får ägna stor tid att eller mycket tid åt att lappa och laga andra systemen istället för att bygga nya funktioner och vidareutveckla dem eller bygga andra system. Och sist men inte minst då, så är ju användarupplevelsen ofta väldigt dålig i dessa system. Så, vad gör vi åt det här då? Ja, ska vi bygga nytt system? Eller köpa ett nytt system? Eller är det faktiskt så att det går att renovera det här gamla? Vi utvecklare dras ju gärna till de här blanka, fina, nya teknikerna som är väldigt spännande. Så vi vill ju ofta bygga nytt och inte hålla på med det gamla. Men är det så smart egentligen? Det är ju så att det finns ju en, det som är stora värdet i de här systemen är ju inte kanske koden i sig, utan det är ju kunskapen som då finns så säga, inbyggd i koden. Och om vi då ska bygga ett nytt system så måste vi på något sätt dra ut den här kunskapen och stoppa in den i det nya systemet. Det här är ju både kostsamt och svårt att ta lång tid. Men om man då ska bestämmer sig för att man i alla fall ska renovera det här systemet, vilket jag tycker att ofta är klokt då, så kan man göra det här i tre steg. Först och främst så måste man se till att man har ett fundament för ett modernt arbetssätt, vi kan kalla det agilt arbetssätt, där man jobbar i korta iterationer och sådana saker. Sen nästa steg då är att man uppgraderar sina beroenden med språk och ramverk och till par produkter och sånt som ofta är då eftersatta. Det man använder är gamla versioner som inte kanske supporteras längre. Och sen tredje steget då, man börjar liksom att renovera och omdesigna och refaktorisera koden. Och då är det bra att börja med de delar som ändras oftast. Så, det här är att ha fundament för ett modernt arbetssätt. Jag har delat upp det här i fyra komponenter som jag tycker är väldigt viktiga. Det ena är att man ska ha vettig versionshantering. Det finns ju jättemånga versionshanteringssystem där ute, men Git har ju blivit industristandard, kan man ju säga. Vi utvecklare älskar ju Git, även om den kärleken alltid inte alltid är besvarad. Då, men det är ändå, så kör man inte Git så byter det, skulle jag säga. Nästa steg då är att man har automatiserade byggen. Det här har man ju förstås på många ställen, men det är också förvånansvärt ofta som man inte har det. Man kanske bygger sin produktionsrelease på någons laptop och sådär. Det här är jätteviktigt för att man ska få repeterbarhet och spårbarhet och sånt. Och i de här byggena så exekverar man ju också sina automatiserade tester, så det också är viktigt det här. Nästa steg då gäller själva driftsättningen. Återigen här då så är automatisering mycket roligt. Och vi vill ju också kunna driftsätta när som helst och hur ofta vi vill. Så att vi vill kunna göra det utan att vi har nedtid på vår nattbok. Och fjärde benet i det här är observerbarhet. Det vill säga att vi ska kunna titta på vårt system och se hur det mår när det kör i sin produktionsmiljö. Och det handlar dels om då att samla in och visualisera mätvärden och loggar. Men det handlar också om att
få samla in fel som uppstår i applikationer. Och det här är någonting som ofta förbises, tycker jag. Men det är faktiskt både enkelt och billigt att göra det här. Då får man alltså en form av automatiserad rapportering, kan man säga. Så, det här med beroenden då. Det är ju ett knepigt kapitel. Och för att man ska göra det här säkert så behöver man ju någon form av tester som skyddsnät. Det är väldigt svårt att förutse vad som kan hända när man byter ut sina beroende bibliotek eller ramverk och sånt. Jag tycker också ofta att det brukar vara en bra idé att göra det här stegvis. Det säger att man slår från version 1 till 3, så går man inte direkt till 3 utan man går till en annan på 2. Det här är ju både tidsödande och riskfyllt, men det är ändå nödvändigt, inte minst ur säkerhetssynpunkt, att man vill ju ha de här nya säkerhetsuppdateringarna till sin tredjeparts komponent. Ja, sista steget då. Nu börjar ju det verkligen det som jag tycker är det roliga arbetet. Refaktorisera eller omdesigna också. Det är ju två olika saker, kan man säga. Men fokuserar på refaktoriseringen, så innebär det att man gör stegvis förbättringar av kvaliteten på programkod. Och man gör ju det för att den ska bli mer överskådlig och lättare att förstå. Så att den också är enklare att modifiera. Och en viktig sak när det gäller refaktorisering är att man inte ändrar på beteendet, utan det är bara på strukturen. Man gör precis samma sak som man, fast det är lättare att förstå vad man gör. Och för att kunna, när vi gör det här så vill vi minimera risken att gå till fel, och att vi just det här med att vi inte ändra beteendet. Då är testen något som ger en trygghet som minimerar risken. Problemet är ju då att i många läggesystem så har man inga tester. Och vi behöver ju också, men för att börja skriva tester så behöver vi ofta refaktorisera. Men vi måste, vi kan inte refaktorisera tester, så det blir moment 22. Det här kan vara lite knepigt att ta sig ur, men det finns lite olika tekniker för det. Och ett sätt är att jobba med karaktäriseringstester. Det handlar helt enkelt om att man fångar systemets beteende som det är idag och liksom omsätter det till ett test. Och man behöver inte förstå varför den gör som det gör, utan man bara konstaterar okej, om vi stoppar in den här datan så får vi ut den här datan. Och sen så när vi har gjort förändringar i våra kod så kan vi verifiera att den fortfarande fungerar på samma sätt som vi gjorde innan. Och för att hitta de här områdena då, som man ska refaktorisera, så är det bästa övergripande rådet att följa smärta. Ta de saker där vi har, där gör mest ont. Och jag har ju buggmagneter, det vill säga områden i koden som ofta går fel i. Så vi ofta in och rättar. Vi har också de här områdena som aktivt ändras, vill säga ofta ganska små delar i systemet som vi och petar i ganska ofta, därför att det kommer nya önskemål helt enkelt. Och ett sista råd på det här då, det är ju att vi faktiskt kan låta bli att göra någonting åt den här koden som sedan ändras. Det spelar ingen roll att den är jätteful. Det är ingen som kommer till att vara inne och peta den i alla fall, så den får vara där. Vi kan inte göra allting på en gång. Och det här är då inget engångsarbete som vi kan förstå, utan det här måste man jobba med kontinuerligt. Och också viktigt att man, när man samtidigt som man jobbar med kod och med annan teknik, är att man också förbättrar sina arbetssätt och får liksom bättre vanor. För det är ofta det som har gjort att man har hamnat där man har hamnat, att man inte har så bra arbetssätt och vanor. Det gäller att det här går liksom hand i hand. Sen är det jätteviktigt också att ta bort kod som inte används, för den är bara i vägen. Och sist men inte minst då, så se upp då, så att systemet inte faller tillbaka. Det är väldigt lätt hänt om man släpper kontrollen. Du sitter på en kunskapsskatt i form av de gamla systemen, och stänger du ut genom fönstret om du inte måste, utan var är de, den här skatten. Tack för mig.